Först och främst vill jag bara önska er alla en riktigt god fortsättning på det nya året. Och jag lovade att jag skulle återkomma om det här med miljöaspekterna när det gäller vindkraft och det ska jag göra. Jag ska ta ett litet exempel här. År 2021 så publicerade norska oberoende forskare en studie som handlar om erosion av mikroplaster från havsbaserade vindkraftverk. Och studien baserades på en forskningsrapport från University of Stratclyde i Skottland som är ett högt rankat universitet i Storbritannien. Och studien visade att efter fem år släppte varje enskilt vindkraftverk ifrån sig drygt 60 kilo mikroplast där bland annat bisfenol A ingår som är klassat som ett farligt ämne. Det finns en länk här nere som ni kan läsa på själva. Då kan man ju fundera på hur mycket mikroplast de här 800, 370 meter höga vindkraftverken kommer att släppa ut i havet. De som man planerar att bygga mellan Öland och Gotland, i vår lilla Östersjö. Eller utanför Piteå, i Markbygden. Ja, Fundera kan man göra. Man kan räkna också, vilket de här norska forskarna faktiskt gjorde. Och De utgick från Norge, som då 2021 hade 400 stycken havsbaserade vindkraftverk. Och Då räknade de ut att tillsammans så släppte de ifrån sig 25 ton mikroplast i havet per år. Men nu är ju livslängden på de här snurrorna 25 år, i bästa fall. Och då blir summan 420 ton mikroplast i havet. Då kan jag fundera på hur mycket mikroplast de här 800 vindkraftverken som man planerar att bygga mellan Öland och Gotland kommer att släppa ut i havet. Alltså, det som stör mig, det är att vi rusar i panik. Eh, och utan att göra en riktig konsekvensanalys. Men vi fortsätter. och eh, andra sidan så att, vad, fan, vad vet jag? Och det här är ju normen. Det är, det, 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 det är på normen Det på alltså. Och skottar. Va? Men läs gärna själva. Och när vi ändå är inne på det här med havet så håller SMHIs oceanografiska forskare just nu på med en studie om havsbaserade vindkraftparker och deras påverkan på havet. De här... Den här rapporten ska inte vara klar förrän i vår, men redan nu så konstaterar de här forskarna följande och jag citerar. Vindkraftsparker till havs har en storskalig påverkan på havet. Det finns en länk till det också här nedanför. Alltså, vi har inte gjort konsekvensanalysen ordentligt. Det finns forskning, men våra politiker verkar inte vilja ta med den i beräkningen. Därför man springer i panik efter HÅLLBAR EL, förnybar EL. Märk väl, det här är nu inget klimatförnekarinlägg. inte på något vis. Det handlar om miljön. Och Är det någon där ute som på allvar tror att inte miljö och klimat hänger ihop? Nej, jag tänkte väl det. Återkommer snart. Tjingeling!